Volym enheter nu då. Det finns som ni har märkt nu kanske att man skriver kubik längdenheter då. Så volymenheter kan man skriva som kubikcentimeter, kubikmillimeter, kubikmeter. Men det finns en annan också som heter litersystemet. Som ni ser här kanske. I köket så använder vi mest av den här. Men i större sammanhang, till exempel olja och sånt, så använder man kubikmeter då. Alltså man använder inte liter då. Som ni ser där, en liter är lika med 10 deciliter. 10 sådana här. Sånt här. Så om du har 10 stycken sådana här, kanske det är bättre om jag använder. Lägger du där så blir det full där. 100, jag vet inte vilken av de här som är centiliter, jag hoppas att den här som är centiliter. Då har man 100 sådana, så blir det också en liter. Och om det här är milliliter, så 100 sådana är 1000 sådana är en liter. Så om jag har, men om jag ska göra tvärtom, alltså jag ska göra en milliliter till liter, och det här 1000 sådana, det måste vara 1000 liter. Eller 0,001. Och en centiliter i liter. Och det är 100 sådana. Så det måste vara en av 100 liter. Och det måste vara 0,01. Och en deciliter. Det finns 10 stycken sådana. Så har vi en tiondel liter. Eller 0,1 liter. Så som ni har, om ni vill omvandla liter till deciliter eller centiliter eller milliliter, så multiplicerar ni antingen med 10, 100 eller 1000. Men om ni gör exakt tvärtom, alltså en milliliter till liter, så ni måste multiplicera den här med 0,001 eller en tusendel. Ibland säger en lärare kanske att dividera den med 1000. Men det går bra också att multiplicera med 0,001. Eller 0,01. Eller dividera med 100. Och sen multiplicera med 0,1. Eller dividera med 10. Det får ni bestämma vad ni vill göra. Och sen finns också som heter metersystemet då. Som jag ska gå igenom till det nästa.